killen på den banan som tar ett skott från 9 meter där. Ja, Daniel. Och titta på Fridén, han bara sträcker armarna upp mot den där klacken som ropade tidigare. Vi vill ha Lövet, där du presenterade för kris för övrigt. Ja. Fantastiskt mål, han får en smäll i höften och tappar balansen och klarar av med handleden och ligga kvar och drar upp bollen i långa hörnet. Killen på den banan som tar det skottet från 9 meter där. Ja, Daniel. Och titta på Fridén, han bara sträcker armarna upp mot den där klacken som ropade tidigare. Vi vill ha Lövet, där du presenterade för kris för övrigt. Ja. Fantastiskt mål, han får en smäll i höften och tappar balans. Banan som tar det skott ifrån 9 meter där. Titta på Fridén, han bara sträcker armarna upp mot den där klacken som ropade tidigare. Vi vill ha Lövet, där du presenterade för kris för övrigt. Fantastiskt mål av våra spel i höften och tappa göra mål igen, Fridén. Ja, det gör han. Han gör det på det där sättet den här gången. Ja, det gör han, men jag kritiserar han förut för att han gick bara på kraft istället för att titta. Och just den här gången så tittar han verkligen och då kan man bjuda på en sån läckerhet så att han ser att Janne Ekman inte med. Ett fint utkast till Victor Fridén. Göra mål igen, Fridén. Ja, det gör han. Han gör det på det där sättet den här gången. Kritiserar förut för att han gick bara på kraft istället för att titta. Just den här gången så tittar han verkligen och då kan man bota så läckert att han ser det.